morgon. Jaha, januari den 3:e. Mm. Och vi är på väg ner till hästarna. Idag så är vädret, gissa. Blåsigt, regnigt och inget bra ridväder alls. De har lovat ganska mycket regn och ganska rejäl blåst. Så för att jag kommer utanför dörren så bara blåser hela mitt ansiktshår, bara stor. Ja. Så idag blir det ingen ridning, men det blir mys med hästar och sånt. Mm. Men nu ska vi ner och släppa ut dem. Släppa ut dem. Vi synes. Ja. Hej då. Hej. Vi blåste ner på gården. Nu blir det lite jobb. Igår skrev jag klart motionen och ska bara finjustera. Jag har kollat lite med styrelsen i Liberalerna på Malla. Och sen ska den lämnas in till kommunhuset. Idag så ska jag jobba med planering inför vårterminen. Usch, vilket tråkigt väder det är ute. Regn och rusk. Vad gör ni? Vi spelar Minecraft. Går det bra? Mm. Ja. Spelar ni tillsammans eller? Ja, vi är shoppar på samma värld. Okej. Okay. Jaha. Då ska vi till veterinären med den här lilla katten. Sitter vi hos veterinären i Bromölla. Det här är Ajax och det var Ajax som var hos veterinären idag. Det var varken skabb eller parasiter utan någon form av hudsjukdom. Så nu har han fått tabletter som han ska ta en om dagen. Och alla ni som har katt, ni vet att det är inte så lätt att ge en katt en tablett. Och den här grabben, han fyller 16 i år, så han har varit med och tagit många såna här tabletter i sina dagar. Han kan de flesta knep till att inte svälja tabletten. Idag vann jag. Imorgon kanske det är Ajax som vinner den här kampen. 2 veckor nu ska vi hålla på, så vi får väl se hur det går. Vi är väldigt glada katter i den här familjen. Vi har 4 stycken. Ajax, det är Olas katt. Och sen så har jag en norrskogskatt som heter Loppan som är 12. Och Linnea har en egen katt som är lika gammal som hon är, 11 år. Och sen så har vi ett nytillskott i familjen. Egentligen skulle vi bara ha 3. Men vi har en kommunjägare som är glad att dyka upp varje år med någon liten kattunge han har fått i någon fälla. Och jag har lite svårt att, att de här katterna inte ska finnas med, så att jag försöker leta upp hem till dem. I år så, ja, den lilla katten som kom till oss, han var svår att göra sig av med. Vi kunde inte släppa honom, han är för söt. Så nu har vi 4 katter. Så, regnet öser ner utanför och det blåser som bara den. Jag ska gå in på kommunhuset. Det syns knappt, men detta är Bromölla kommunhus. Jag är klar med min motion och ska lämna in den så den registreras i diariet och sen blir den offentlig. Så jag ska gå in och lämna den. Den ser ut så här. Jag ska också lämna en avsägelse av ett uppdrag som jag har. Just nu så sitter jag som ledamot i välfärdsberedningen. Men
på grund av att jag nu då även sitter i kommunfullmäktiges presidie, så tycker jag att det är bäst lämpat att inte sitta i en beredning. Så här ser ni, mitt i smeten. Alla kommunvapen. Då regnade. Ja, som ni ser, 3 januari, mörkt ute. Klockan är 16:30 på eftermiddagen. Hästarna har kommit in. Det har varit världens busväder med massor av blåst och regn. Och nu står de och knaprar på kvällens foder. Jag och Linnea vill laga lite mat just nu. Och sen så ska jag ta itu med kvällens uppgifter. Som ni ser så är det inte politik som ligger framme just nu. Utan det är faktiskt terminsplanering som är på gång. Och jag vet inte om ni vet, men jag började ett nytt jobb nu i höstas. Och är som lärare i engelska, SO och svenska på högstadiet i Bromölla. Och ja, det var många nya saker och blev en ganska tuff första termin. Nu känner jag att jag är i fas. Jag känner mina elever, mina nya kollegor. Jag har koll på alla de här administrativa system som vi använder, dels med information till elever, mäta kunskapsmål. Lämna information och så vidare. Och naturligtvis så har ju jag planerat att denna våren absolut inte får bli lika stressig som hösten var. Jag jobbade på skolan hela dagarna, satt hemma och jobbade varenda kväll och varenda helg och försökte få ihop både jobb och politik, och det var jättesvårt. Nu är planen att jag ska ligga i fas när jag börjar på måndag. Då har jag skapat mina kunskapsrum för hela vårterminen i alla SO-ämnen, i engelska och i svenska. Jag kommer inte bli färdig med detta ikväll. Det kommer ta resten av ledigheten. Men det kommer det vara värt, för jag ska kunna kombinera heltidsjobb, politik och det allra viktigaste, Linnea och familjen.